Och nu ska vi renderera en bild och en animation. Så om jag till exempel väljer kameran Ingelsbo. Så. Då tittar jag igenom, genom att trycka 0 här, så tittar jag igenom den kameran som jag valt här. Och då kan ni rendera här. Det här är storleken på bilden, det är 2K, 100%, det är 100% av den storleken. Och frame 1 till 40, alltså det är en tredjedels varv, det är 40 frames i 24 frames per sekund. Så att vi ska dels rendera en stillbild och en animation. Om vi väljer först en stillbild i form av PNG. Och sen så trycker vi render. Image. Då kommer den spara den bilden i den mappen. Nu har jag inte så många träd och lågupplöst karta. Men det är bara för att visa er. Ja, jag kan avbryta det här. Men ni får fram en bild som är sparad eller så går det att spara härifrån senare. Men jag avbryter här. Och då det går att rendera med det som heter just det motion blur. Det är för att få suddighet kring vindkraftverken, kring bladen när de snurrar. Och det här är en viss inställning då. Sen på kameran så går det att få depth of field för att få saker som är suddiga eller ja, kan man få fokus på det objektet då. Så då kan vi till exempel välja att få fokus på det här vindkraftverket här. Ska bara se vad det heter. Det heter ja. Vi kanske kan välja det från kameran. Då väljer jag kameran igen här. Så tar bort det här och trycker pipetten här och ser om vi kan välja det här objektet. Så då är det fokus på den bilden. Och då kan vi se, kanske när jag trycker på den här. Då går det att överdriva det här, till exempel för att få ja, mera. Jag tar ett lägre värde här så får man mera. Det blir suddigt längre fram och längre bak så blir fokus på det här objektet till exempel. Ja, det här är lite väl överdrivet men vi kan ha. Sen om man vill rendera en animation så väljer man först framesen här. 1 till 40 till exempel. Och med de här inställningarna så trycker man bara render animation. Så renderar den liksom antingen sekvens av stillbilder. Eller så kan man välja en fil, en videofil till exempel. Då kan vi välja det här encoding MPEG-4 det här då lossless perceptual så, och det här är går det långsamt så blir det bättre bild så är det bara att trycka igen render animation så får ni en sekvens och ni kan få en längre sekvens det här är, bladen är loopade så det kan ni rendera 1-120, det är ett helt varv så här. Då renderar ni ett helt varv på vindkraftverken så här. Ja, det gör man här uppe.